det dags för ett litet resetips och den här gången är det Algarve Shopping i södra Portugal som är tipset. Den här shoppingcentret hittar ni vid Gia nära Albufeira. Där finns det ett shoppingcenter som heter Algarve Shopping då. Och vi ska besöka en trevlig butik som heter Fnac där. Fnac som vi ska prata om är ju en fransk butik. För jag har sett dem i Paris men jag har inte sett dem någon annanstans. Men här i Portugal så finns Fnac. Och det är lite annorlunda elektronikbutik om man jämför med Elgiganten och så i Sverige. För att här har de ett större utbud utav skivor och CD och lite annat gott och gott som finns på hyllorna som är med musikrelaterat. Så att man kan hitta det ena och det andra konstiga på hyllorna här. CD-utbudet kanske inte är det största som finns. Det är väl ingen butik som riktigt har ett stort CD-utbud nu för tiden. Och brukar ha det så är det oftast begagnade CD-skivor och sånt som finns på lager. Vinylspelare har de i den här butiken också. Väldigt retro vinylspelare till väldigt fina vinylspelare i hög prisklass och man kan titta. Så det var lite härligt att få se på de här lite i närbild på de här dyrare vinylspelarna. Så att det är ju roligt för den som vill spela vinyl på hög nivå. På rocksidan så var det väldigt magert med Kiss den här gången. Men Whitesnake hade de en fin vinyl CD-box. Inte vinylbox, en CD-box. Vinylskivorna är ju lite blandat. Här är det lite mer åt pophållet. Och allmänt Beatles för den som finns. Det fanns ett antal Beatles-skivor på lager den här gången i år. För de ändrade sitt utbud rätt så mycket så att det är lite rätt så blandat. Både som kommer in här. Så att det varierar från år till år så att det är aldrig riktigt samma saker. En klassiker, Solok med Jean-Michel Jarre. Den har man ju haft på vinyl. Återuppsläppt igen. Varför vet jag inte, men det är väl säkert någon som vill ha den på någon specialvinyl som det brukar vara. Pink Floyd The Wall finns också som vi ser. Och lite annat gott i gott. Och hårdrockshörnan finns det förstås. Och i år bestod hårdrockshörnan mycket av AC/DC och Black Sabbath och oss utan någon anledning. Så att AC/DC-utbudet var rätt så fint den här gången. Och Black Sabbath och Ozzy med. Det var mycket specialsamlingsskivor. Inte Bark at the Moon fanns inte. Men Metallica fanns ju. Det brukar de alltid ha genom åren haft ett rätt så stort Metallica-sortiment. Så att där kan man, den som vill älska Metallica kan alltid fynda i Fnacen på Algarve Shopping. Därför att då hittar man lite godbitar. Det finns mycket fina utgåvor. Iron Maiden hade en härlig utgåva här också som jag tyckte. Det var den här liven. Snygg. De är väldigt tjocka konvoluten nu för tiden på dagens pressningar. Den uppfattning jag hade var lite tunnare förr i tiden. Här var en liten udda grej som jag hittade. Det var Rammstein. Den skivan. Albumet med de klassikerna. I snyggt utförande. Jag har inte för mig att den kom ut sådär när den släpptes. Så det är väl någon Rammsteinare som ska ha den där.
och lite blandat gott och gott i hyllorna där. Så att det finns Pantera. Det är lite otroligt att hitta sådär, tycker jag. Och Udo. Vem köper Udo på vinyl? Judas pris förstår jag, men Udo, vem köper det? Så det finns väl de som samlar på det också. Ja, titta, en Ghostare. Förra skivan. Albumet där. Så att den har ett fint sortiment, den här butiken, på alla sätt och vis. Och när man tittar på den, så att det finns mycket att välja på, man kan hitta. Och de verkar ta hem skivor, så jag misstänker att du kan beställa och ta hem en skiva härifrån. Sen har de alltid lite udda grejer med rock'n'rollen som man kan samla på, lite mörs och sånt här, lite udda utgåvor och sånt här. Och så de displayer här, de spelar alltid musik där i butiken. Nu fanns ett Motorhead, den här Snaggletooth eller vad han heter. Jag tror att han heter Snaggletooth, någon grej där. Och sånt. Och så har du lite boxar. De hade väldigt mycket jazz för den som gillar jazz. Det fanns ett jävla stort jazzutbud. Lite figurer. Har köpt Kiss-figurer här förut. Och sånt. Och har, inte för att jag vet vad jag ska ha dem till, men jag kunde inte motstå. Så att det var väldigt magert med Kiss, men till slut hittade vi någonting, och det var dessa 2 figurer. De hittade vi, så att lite trevligt kissande fanns det i butiken i alla fall. Ja, då spelar vi in en liten avslutning på den här videon. Och jag sitter här på terrassen på balkongen och ser lite rufsig ut av håret och så. Det är semesterfrisyr och man har vilat lite här emellanåt. Jag behövde en avslutning. Men vart det några gubbar sen till slut? Såklart jag köpte de här tokiga gubbarna. Och jag vet inte vad jag ska med dem till. Det vart Gene Simmons. Det vart det. Den. Och så vart det en trevlig Paul Stanley också. Men vad jag ska med de här gubbarna till, det har jag ingen aning om. Kanske blir priser i någon tävling på Let Me Know-podden. Eller så hamnar de på hyllan som det brukar göra. Så att jag hoppas ni gillade resetipset som jag gjorde här nu, för att jag kunde inte låta bli att göra någonting. Nu när jag ändå är på semester, så hoppas ni gillade avsnittet, och så ge en tummen upp och gå in och likea oss gärna så Bernt blir glad också. För honom är det viktigt med poddkanalen att den växer. Så gå in och likea och ha en fortsatt trevlig semester. Snart ses vi igen med nya poddar, och jag har för mig att nu på fredag så blir det premiär för den fina första Hot in the Shade med Magnus Reuterdahl som kommer ha i etern. Och sen kommer ju Bernt störa er hela tiden med sina Bernt-journalen med viktiga Kiss-nyheter så att som han hittar. Ha det så bra allihopa. Trevlig semester.